Så, hallå och välkomna till en ny och lite annorlunda video. Jag och Jakob ska gifta oss, som ni kanske har sett. Därför så är det viktigt att man liksom vet att vi verkligen passar ihop. Och det är inte vi då som har skrivit frågorna, utan det har Louise gjort. Alltså han var så softade på sig mjukisbrallor, bakåtvänd keps. Jag börjar garva direkt. Ja, men lite så här slafsigt, söt. Wow, en sån härlig och rolig person. På vår första dejt så hämtade vi sushi. då käkade vi caesarsallad som jag hade lagat. Det var det godaste Margot någonsin har käkat. Väldigt romantiskt var det. Bra fråga. Alltså jag har ju ingen direkt koppling till Stockholm. Saltsjöbaden, där jag är uppvuxen. Så jag kan egentligen tänka mig att bo lite var som helst. Kanske i samma villa som jag bodde i då. Det är fint där ute. Men det ligger rätt långt bort. Om vi har råd att köpa tillbaka den. Tveksamt. Vi ska ha 3 barn. Vi kommer nog fortsätta att skaffa barn tills vi får en dotter. Men har vi 4 pojkar så stannar vi nog där. Ja, vi har haft hund en gång innan, det gick inte så jättebra. Det var en dålig idé. Vi gjorde slut efter vi hade haft hund. När vi är redo för en hund och barnen kanske inte är spädbarn, då vill vi ha en hund. Tänk er för innan ni skaffa djur. Nej, vi har massor gemensamt. Vi har samma humor. Att vi älskar att ha roligt. Vi tycker om att skratta. Och vi älskar våra familjer väldigt mycket. Båda gillar djur, båda gillar barn, vi gillar godis, båda gillar choklad. Det finns en massa saker gemensamt. Den av som med störst sannolikhet skulle hamna i fängelse, det är Jakob. Jag säger Margot, det känns som att hon har störst risk att hamna i fängelse. Jag är så laglydig person så... När han har druckit lite sådär så kan han liksom råka kanske säga något dumt till en vakt och då kanske hamna i någon sån cell typ. Svårt att se det hända. Jag tror att det har hänt förut. Jag kysser bättre än Jakob. Det är nog mina. Helst så gör vi ju ingenting. Helst av allt en helt ledig dag så går vi på Gröna Lund. Margot försöker ju driva på att vi ska dra, men det gör vi inte. Äter en lång brunch. Och sen går vi hem och lägger Arnold. Är med en massa kompisar. Och sen kollar vi på $1 million listing. En pangutgång. Om vi sitter hemma fredag så beställer vi hem thaimat. Pasta. Gräddig pasta. Vår favoritserie just nu är $1 million listing. Det är alltså det handlar om några mäklare i New York som säljer jättedyra lägenheter. Men av alla vi har sett så älskar vi Game of Thrones. Men Jakob och jag älskar också även Gossip Girl. Det kommer nog vara ganska så fartfyllt. Förhoppningsvis exakt samma liv som vi har nu. Kommer vi kunna vara ganska aktiva pensionärer. Fast man är 80-90 år liksom. Så att jag tänker att det tar ganska lång tid innan vi hamnar på ålderdomshem. Alltså vi ser fram emot ålderdomshemmet och sitta där tillsammans och skratta. Vi reser mycket, vi vill uppleva mycket. Tipsa om löständer eller vad ni vill. Q&A från ålderdomshemmet. Alla ni kan få följa med oss när vi är ute och vloggar som 75-åringar och upplever världen. 100% Margot. Men man blir som man umgås och Jakob har faktiskt blivit lite mer slarvig senaste tiden. Nej, hon tappar ju allt. Hela tiden. Han tappade bort sina nycklar i förrgår men hittade dem i dörren. Samma sak dagen efter. Så att, ja. Vi har en idé tror jag om att ni ska få bestämma våran bröllopsresa. Nej, men vi får se. Vi är lite sugna på att åka någonstans och käka god mat. Hur kul? Hur kul? Jättekul. Modena tror jag det ligger en topprestaurang som vi är sugna på. Det skulle kunna vara dit.
Vad är det en sån heter som är en sån cirkusdirigent? Jag tror på riktigt att Arnold kommer bli YouTuber. Cirkusdirektör? Är det det heter? Ja, jag tror det. Cirkusdirektör kan man kanske bli. Det ska Arnold bli. Alltså det som jag tycker är viktigast när man ska uppfostra ett barn, det är att båda föräldrarna är på samma nivå. Man ska nog akta sig från att svära. Alltså att man tycker samma sak. Man ska liksom sprida glädje och låta barnet få liksom känna att de är trygga. Så att inte barnet blir så splittrat i att mamma tycker så och pappa tycker så. Jag hade nämligen 2 föräldrar som aldrig tyckte samma sak. Och det tyckte jag var jättejobbigt. Sprid kärlek och glädje, skulle jag säga. Oj, nej men, och det här är så sjukt därför att det bästa minnet vi har tillsammans, det måste ju vara förlossningen. Det är när Margot står i folkdräkt på en av de första festerna vi träffas på. Och det är så fint också att vi har faktiskt det på film. Så poppar från ingenstans upp när vi var i Miami för 4 år sedan. När 2 blev 3. Ja. Tänk när vi blir 4 och 5. Hundar. Och barnbarn. Man ska njuta av livet i stunden. Så. Hur den går. Ed Sheeran, hur den går. Hur fan är den går låten? Na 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 na. Need to fall in love in mysterious ways. Baby now, take me into love now. Men Ed Sheeran. Och så den låten jag sjöng på. Thinking Out Loud heter den ju. De 3 bästa grejerna med Margot, hon är kärleksfull. Att han är väldigt omtänksam. Omtänksam. Han har Göteborgs humor, alltså ganska rolig humor. Och hon är mild. Att han är världens bästa pappa. Det var allt för den här gången. Jag är lika taggad som ni på att se den här videon, för att jag kommer inte få se Jakobs svar förrän ni ser Jakobs svar. Så att vi ses snart igen.